Det var det för långt med vågen där borta i alla fall. Det skulle ha varit på en gång då. Det kan man ju inte dra i. Oh. Det är fel håll. På fel sida, strandörren är på andra sidan. Och nu trycker han neråt. Så. Vänster bort. Då går det en större sväng där alltså. Sakta! Sakta! Nu får den här inte invallade, det ska man veta. Vänster, bort! Allihop! Allihop! Nu ser ni på fåren. Nu tittar de och undrar vad hunden är. Nu är hon på baksidan av fårhuset. Så nu kommer hon att komma fram. Förhoppningsvis då på ovansidan upp mot där du ställer din bil. Där vi gick in. Jobba! Jobba allihop! Allihop! Sakta! Jobba! Allihop! Sakta! Titta vad rent han. En lugn hund då. Allihop! Och som ni ser så ser jag inte hunden. Nej. Jag måste förutsätta att hon jobbar. Allihop, jobba! Och min hund, hon går upp lite och så tittar hon vad jag är. Och så försöker hon ta den. Allihop! Tyst Lina. Jobba! Jobba! Gå på! Gå på! Sakta! Sakta! Jobba! Stanna! Jobba! Framåt! Nej, stanna! Stanna! Bakslag där. Stanna! Stanna! Visa kom! Visa! Färdig! Kom! Kom! Bra! Duktig tjejer! Duktig tjejer! Kom! Gå bara! Gå bara!